Tja, it's super att vara tillbaka och idag så kör vi lite mera Homefront. Jag är på väg till det här missionet vi ska göra. Jag gjorde Hearts and Mind faktiskt behind the scenes. Som ni kanske har märkt här då. Och ja, jag blir hela tiden störd av de här snubbarna som pratar. Jag fattar inte varför det ska vara hela tiden. Det är faktiskt lite överdrivet. Där har vi en snubbe. Tar oss bara gå lugnt förbi här och så springer vi det här sista. Vi ska i alla fall ta och... använda någon radio tror jag, eller vad det är, i något safehouse här. Så se. Jag gjorde i alla fall den Hearts of Mine som sagt och tog ett tag, så att jag tänkte att jag gör den behind the scenes, för den var riktigt jävla dryg. Jag var tvungen att ha 100% igen och nu var det ännu svårare att hitta grejer att göra. Så att, men nu hoppar vi in i missionet här, så vi ser vad det är som vi ska göra nu här. Det var ju någonting om en polisstation sist, vi ska väl hålla på och raida den nästan, men vi ska se vad de vill att man ska göra. Send out the broadcast. Nu ska vi se här. All right, we did it. That's it, Brady. You did it. Okay. Civilians are fighting back against the KPA and causing havoc in the streets. Vad bra. Sounds like a large group has caused significant damage to the police station. Get over there and see if you can use it to your advantage. Okay, reach the police station. Get to the police station and get the manifest. The KPA are too busy dealing with the civil unrest. This is your best chance to get inside. Okay, nu ska vi dra mot polisstationen här då. Och nu är det lite uppror här i stan, vilket gör det väldigt mycket lättare. För nu kommer de ha fullt upp med andra saker. The Goliath brain. I managed to translate its code and create my own operating system. I'm pretty sure if we plug this into a Goliath, I'll be able to completely control it. Oh, man, I can't wait to see it in action. I hope the search for the Goliath is going well. Heather, out. Okej, okay, våran egna lilla Bill Gates har lyckats skapa ett OS nu med Goliathen här och knäckt den där hjärnan, vilket gör det lite simplare för oss i framtiden här nu när vi ska raida den här, eller raida, men vi ska ju in på polisstationen här och vi ska använda en Goliath för att fatta det som då. Så att det är båda gott för framtiden det här. Nu har vi i alla fall vårt egna lilla OS till den här Goliathen. Vilket gör det lite enklare. Så att nu är det egentligen bara ta sig hit till polisstationen här nu. The police station is at the heart of KPA operations in Ashgate. The worker manifest will be accessible there as they will vet the workers heavily before allowing them into the shipyard. Oops, där fick jag en på mig, men det gjorde inget, jag dödade honom i alla fall. Okej, vi skjuter oss in här. Får vi göra. Jag var ju dum nog och stannade där. Se om vi kan ta oss in här och göra lite make some noise, om man säger så. Blow up the fan. Whoop, den som där. Springer vi. Whoop. Oh, där har vi en sån där tung snubbe. Där. Där har vi en till där. Oh, nu springer vi härifrån. Och så in här. Jag får faktiskt ta och ladda om RPG:n här. Där. Out of ammo. Där har vi en snubbe. Springer vi framåt här. Se, oh, där kommer det några fler. Jag känner att det var lika bra att aktivera det här alarmet nu för att vi kommer ändå få folk efter oss här. Okej. Okay. Så vi ser här, vad har vi där av en explosive? Så. Tar vi in här. Kommer en bakom också, jag hörde, men det var nog den här andra grejen. Okej, okay, vi ska in där. Då gäller det bara in här nu. Och så knäcker vi den här koden här. Sådär, jag har hackat den också. Och det är klart, police station. Okej, okay, då har vi tagit polisstationen här nu i alla fall. Crawford has the manifest, he's making our IDs. I've scouted out the shipyard and Crawford wasn't shitting us. There are Goliaths there for sure. I'm heading to the safe house to make arrangements with Heather. Come and meet me there, when you're all set.
Okej, mitt Parish at the safe house. Okej, okay, men då tar vi oss dit med en gång. Det rullar på riktigt bra här. Det här digger jag när det liksom bara rullar på och man bara springer vidare till nästa mission. Det här gör det liksom riktigt roligt än att man ska behöva göra sådana här hearts of mind. Det är faktiskt en av de störande grejerna i det här spelet tycker jag. Lite tråkigt för man ska behöva göra så mycket grejer. Okej, okay, tar vi den där snubben. Så. Sådär. Känner att vi kan lika gärna rädda dem där. Fundera på, vi springer in här då. Känns som att vi har gjort staden rätt så bra nu. Jag tycker det känns som att de försöker fighta de här KPA nu. Så att nu är vi på G här. Det är bara att fortsätta smida på våra planer här. Nu så vi ser vad Paris har för sig. Där har vi lite. Ja. Brady, IDs are good to go. Crawford's arranged to ship our weapons into the yard. Says he's got a guy on the inside who'll stash him for us. Is he reliable? Talking about Crawford or his guy? Both. I guess we'll find out. Well, everything's set, Brady. When you're ready to move out, let me know. Okay. When you're ready to move out. Okay, I mean, vi kör på tycker jag. Travel to shipyard. Come on. We got a train to catch. I'll make sure my software is online once you connect the brain. Now, go get that Goliath. Okej, okay, då har vi lite Goliath action snart här. Nu ska vi hämta den här Goliathen. Med Parrish då. Så att vi får se lite hur det går här. Det känns som att vi är verkligen på G här nu. Och ska försöka frita den här Walker snart. I alla fall. Får vi se vad som händer här nu på Shipyard här. Another day, another no dollars. At least reading. For now. Don't forget, it's 0 days since the last workplace accident. Here's your ID. Blend in. Act like these poor assholes that gotta be here every day. Okay. Så vi bara blanda in här. Inget mer med det. Ja, inside job. Så vi ser här. Just happy to have the work. You'll get plenty of that here. Just watch yourselves. The guards will drop you like that. A lot of guards on the yard. They keep an eye on us. Okay, här nere har vi lite inside job här. Så vi går förbi den här security. Hope Crawford knew what he was doing when he made these IDs. I'll go up first. If the alarm sounds, don't wait. Just start running. Okej, okay, vi får se vad som händer här nu. That was a good plan he came up with. Shipyard's well defended from the outside, but all these workers are heavily vetted. It won't be expected an attack from the inside. Jag tror inte det heller. What we're doing? We should have a Goliath's firepower that will blast our way out. So we. Heather's worried the brain won't work, but I trust her talent. She's never let us down yet. Känns som att det här kommer gå, tror jag. Jag tror inte det kommer bli några problem med ID-kortet. Så beredda här nu. ID? Okay. Ash, let's see here. Okay, yes, you're at station 2. That's hauling, so hope you're feeling fit. Go on. Okay. Jaha, så jag också gå vidare nu. Present your ID. So. English. Okay, says here you're at station 2, hauling. Go on. Okay. Bra. Då har vi kommit in i alla fall. You okay, buddy? Not really. I'm still thinking about my kids from yesterday's. What have they done to them? That's what we're here for. Yeah, I can't even looking thing, ain't it? Should be a bunch of them stored behind that checkpoint. If we can install our brain at the one of them, we'll be golden. They're just kids for fuck's sake. Go meet Crawford's contact and get your gear. I got a plan to clear the yard. I don't want any civilian casualties if we can help it. Good luck. Okay, meet Crawford's contact. Okay, så vi bara blanda in här då. Det händer saker hela tiden just nu. Så bara försöka ta oss förbi här och bara chilla lite. Känns som att de här sopar helt i onödan. Jag tycker det kommer mer och mer grejer ändå. Se vad vi kan hitta på här. Vi jobbar oss i alla fall sakta men säkert framåt i det här spelet. Jag hoppas ni tycker om serien så länge. Än så länge i alla fall. Och vi rullar på. Listen, I got your gear in just like Crawford ordered me to.
I stashed it in worker area A. But there's a problem. The Norks have locked down part of that area. By the time I realized what had happened, it was too late. You'll have to find a way to get access yourself. Okay, find your equipment. Så vi är in här. Okej, då får vi gå upp här antar jag. Så han tar oss in här. Så jag vill inte bli liksom sedd här nu, utan nu får vi verkligen ta det lite lugnt här. Ta det lite easy. Okej, vi har inget. Det är samma för mig här. Just the hack device to the gate. Okej. Okay. Just the hack device. Scavenge resources and craft GTK. Okej. Okay. Så vi ser, har vi någonting vi kan bygga utav här. Så vi får ta med ner här. Så finns det någonting att crafta, och det borde finnas någonting tycker man ju. Har vi någonting här? Nope. Jag känner att det skulle vara bra om vi hade någonting att crafta av här bara. Har vi... Har inget här va? Eller har vi något? Egentligen bara försöka gå runt här så mycket som vi kan och så hitta något material där. Där har vi inget vad jag ser. Okej, vi tar oss väl ner här igen då. För det känns som att jag är kör när det gäller att hitta någonting här. Jag tror vi går tillbaka där vi var från början. Tar oss ner där. Och sen tar vi oss upp här. Det borde finnas något här vi kan crafta med liksom. Där har vi. In här. Fanns det någonting här inne? Här inne borde det finnas saker i alla fall att crafta med. Inget här va? Där har vi. Chemicals. Okej, vad behöver vi mer? Keycard. Build requirement. Chemicals har vi. Det är bara ett batteri vi ska ha. Så vi ser. Har vi något batteri här någonstans? Inget där. Ta oss upp en våning här då. Har vi något här? Igniter. Finns det något här nere då? Inget här heller. Där har vi batterier. Nu så. Bygger vi en sån där hack device. Så vi inte kastar bort den, utan vi ska ta nollan där. Så. Så vi ser hur vi ska ta sig ut härifrån bara. Så vi får göra så här, vi får ta oss upp här. Så. Så hoppar vi ner här. Så springer vi tillbaka. Då har vi i alla fall fixat de grejerna. Be more careful. Nej, det tänker jag inte vara. I alla fall så har vi hack devicen här nu. Så nu ska vi bara kasta den här på. Visst är jag. Scavenged hack device. Fucking resistance. You ain't heroes. You ain't shit. Så, vi vinner. Sådär, där har vi lite grejer. Tar vi oss ut härifrån. Okej, då sticker vi härifrån. Don't worry, there's no radiation leak. I just tripped the alarm. Now I found where the Norks are keeping our Goliath, and I'm sending a location to you now. Make your way over there, and I'll meet you as soon as I can. Be careful, Brady. Tar vi oss ut härifrån och bara går härifrån nu. Okej då. Sweepar area här. Okej, vi tar det lite försiktigt här. Så vi kan ta oss härifrån på något sätt. Försöka vänta lite här. Känns som att vi vill bara låta dem gå förbi det. Där tar vi oss upp här. Så. Då är vi förbi. Så där, då sticker vi härifrån fort här nu. Springer vi. För det här, vi måste försöka ta oss dit bort nu här. Där har vi mer såna grejer.
folks haven't figured out what's going on yet. All personnel must evacuate the area immediately. Så där. Då är vi på G här. This is not a drill. Okej. Okay. Där har vi någon snubbe. Jag tänkte att jag ville, whoop, där har vi någon. Radiation leak detected. Through here. There's a Goliath just waiting for us to take it. Okej. Där har vi Goliathen. Säg inte att vi ska köra den här nu. Now go and plug that brain into the Goliath so Heather can control it. We'll need it if we're gonna get out of here alive. Så där. Nu är det så. Brady, take cover. Yes. Whoop. I got you, you sneaky son of a bitch. Damn snipers. Let's hope Heather can work her magic fast. Defender Goliath. Det ska vi nog ordna. Okay, perfect. My logs show the Goliath is booting up. Now, you need to stay close so I can send commands to the brain from your phone. Don't get too far away or I'll lose the link. Så kastar vi fram den där. Sprängde vi dem. Då har vi fler där uppe. Ta ett lite lugnt här. Vi kan ta dem så fort de springer här. Nu kommer vi inte hinna göra allting här. Ta lite skydd där. Okej. Där kommer tre stycken. Kastar vi den där. Så där, då har vi explosive. Så där. Då har vi en snubbe som behöver dö. Där dör han död. Sådär. Incoming! Whoop, incoming. Wolverines! Nu tar vi den här rocketen. Okej, nu så. Fuck you! Nu så. Nu så är vi back on track här. Vi laddar om den här. Så det är nu så. These assholes are using RPGs. Shit, this cover's no good. Fire! Go, go, go! Firing! Target down. Okay, 55. Shit, alltså vi har ju inga skott här. Okej, whoop. Tar vi oss härifrån. Det är inte lätt, whoop. Ja, ah, det failade vi. Jag hade ju inga skott kvar. Seriöst, det var ju inte lättare. Det kom ju 1000 saker och ändå, ja. Ah, det var inte det lättaste. Men så vi ser, hoppas jag inte att vi ska behöva göra om det helt från början. Okej, laddar vi om här. Du, varför är det i slow motion? Wop. Wop, då ska vi ladda om här. Got it. Weapons are online. Watch this. I'm pinned. They got me pinned. Det är lugnt där. Still pinned. I don't know how much more punishment the Goliath can take. I need to find better cover. Okej, då skjuter vi den där. I'm pinned. Firing. They got me pinned. Okay, 55. Okej, där har vi. Laddar vi om den där. Så shit, det tar ju slut på skott hela tiden. Jag har ju inte en chans. Jag har ju verkligen inte en enda chans att döda någon. För att jag, skotterna tar ju slut direkt, alltså. Det är inte kul det här. Sådär. Skott, tack. Så vi tar upp RPG:n här. Got it. Weapons are online. Watch this. The
Sådär. Sådär. Sattar vi om den här också. Det kommer ju en till där. Har vi fler än? Har vi inga skott någonstans? Firing. Okay, 55. Whoop. He ain't getting up. Go, go, go! Firing. Okej, okay, nej, men åh, shit. Seriöst. Jag vill ju bara ha skott liksom, men det finns ju inga någonstans. Det går ju inte att döda någon liksom. Vi får försöka om det här flera gånger. Där har vi en som behöver dö. Så där har vi några skott där nu. Ladda den här då. Got it. Weapons are online. Fuck you. Shit, this cover's no good. Go, go, go! Firing! Där. Så vi plockar ammo här. Måste vi ha skott här. Okay, 55. Där. Där har vi dem. Brady, the Goliath is damaged. Fuck you. Okay, I'm working on the nav systems, but something's glitching. I need more time. Come on, Heather, don't leave us hanging. Whoa. I need to find better cover. Whoop. 100. Nej, men varför? Åh, så dör vi direkt. Skojar du? Alltså, det här är riktigt svårt. Men varför? Escort the Goliath out of the shipyard. Och så dör vi precis då. Sådär. Så laddar vi om RPG:n fort här. Wolverine! Firing! Go, go, go! Firing! Incoming! Got it! Laddar vi om. Weapons are online. Watch this! Grenade! Grenade! Sådär. Fire! Fuck you! Sådär. Stay near the Goliath. These assholes are using RPGs! Okay, 55. Our Goliath is taking a beating, Brady. You gotta keep them off of it. Ja, det är inte lätt, alltså. Firing! 80! I'm pinned! Move and fire! Okay, I'm working on the nav systems, but something's glitching. I need more time. Come on, Heather, don't leave us hanging. Man, skojar du med mig? Ge mig skott, seriöst. We're taking damage, Brady. Draw them away from the Goliath. Boom! 100! Go, go, go! Fire! Alright, here we go. Keep up with her, boys. I don't want my new toy damaged. Brady, we're going. Grab some ammo and let's move. Move and fire! Grab some ammo, jo, gärna, om det finns ammo någonstans. Där. Där har vi det, var det jag inte hittade förut. Det var lite lättare då. Så se, kan vi ta oss ut härifrån? Brady, take out those RPGs before they bust the Goliath. Så där har vi några mer RPG. Wow, up. Moving, Brady. We have to get the Goliath out of the shipyard fast. More RPGs, Brady. Don't let them destroy the Goliath. Så där har vi en RPG. Laddar om den där då.
Har vi någon mer här nu? Brady, the Goliath is damaged! More RPGs, shit! Take them out before they can destroy the Goliath! Okej, sådär. Oh, jag måste heala här. Shit, vad det skjuts hela tiden. Där, då har vi den som är död också. Där. Är det en RPG där uppe eller? Get this gate open for us, Brady. Get on the Goliath and get ready to hold on. Okej, sådär. Get on the Goliath, okej. Sådär då. Nu då, har vi klarat det här nu? Ja, det måste vi ha gjort. Shit vad många gånger, och lite rage på det här, men shit vad många gånger var tvungen att göra om det. Och sen så, det visar liksom inte ammon där jag tittar heller. Jag hade kunnat lösa det, men jag hade sett ammon där, men... Wow, shit. Ja, det är riktigt galet det här spelet. Det är lite synd att man inte får lite mer så här vart är ammot liksom. Jag var ju inne där förut och tyckte att jag hittade ingenting, men... Ja, nu klarar vi i alla fall. Riktigt kul och jag har klarat att ta det här, för det där var en riktig plåga. Way to go, Brady. You guys totally stormed it. We got a fucking Goliath. Nice job, boys. Riktig hype här över Goliathen. Meet up with Parrish här. Come on. Let's go take another look at the new recruit. Hell of a job, Jack. Thanks. Så vi shipyard was fucking kolla in den här då. Man, but it was worth it. Battered but beautiful, huh? Bit like me. Eller inte. Men i alla fall, här lagrar hon den för fullt. Ser riktigt grym ut. Man, look at this thing. Hey, this is where the tide turns, people. This goes there. What am I supposed to do with this bit? How's it coming together, kiddo? It's not like fixing a seeker. Weeks. It could take me weeks. Come on, don't be like that. The damage it took getting back here has fritzed things. The remote link keeps crashing, the targeting system is screwed. Still, I think the turret's online. Brady, want to fire a test shot? This is gonna kick ass. Oh shit. Fire the turret. Ja, vi provar väl. Får vi se om det händer någonting. Oh, fuck yeah. Den funkar. Oh shit. Surge keeps burning everything out, including our grid. Parrish, we're not gonna get this ready in time. Heather, you got this. I wouldn't have trusted anybody else with this. Anything you need, you got it. There's the range, too. We need a staging post closer to the hall. I got a plan for that, Brady. There's a stronghold in Lombard. We capture that, and we'll be in range of the trial. Okay, han har alltid en plan i alla fall. Han är lite som... Gate open. That tunnel leads straight to Lombard. You get going. Han är lite som han i The A-Team, om ni har sett den filmen. Får vi se vad de kommer fram till. Aggressive expansion, new mission. Okej, okay. Då kör vi vidare. Vi tar väl dit upp då. Och förflyttar oss, så ska vi göra det här missionet också. Dock inte i den här episoden, utan vi avslutar här för idag. Och hoppas vi syns i nästa episod. Ha en fortsatt trevlig dag och glöm inte att gilla och kommentera videon, så syns vi i nästa Homefront-episod eller någon annan härlig video. Ha det gött!